Veckans Sparpodd, den gästas av Fredrik Varg, aktiechef på Swedbank. Vi snackar aktier. Hur man bygger en portfölj, ska man ha koncentrerat eller diversifierat? Hur undviker man att sälja bort sig i de där kraftiga fallen? Och framför allt, vad tror han om börssommaren? Och varför är han en obotlig optimist framåt? Allt det här går vi igenom, det vill du inte missa. Nu kör vi igång! Hjärtligt välkomna Sparpodden, ny vecka. Denna gång sitter jag här med Fredrik Varg, aktiechef på Swedbank. Välkommen! Tack så mycket! Du, vi har mycket vi ska prata om. Det kommer vara en Börssommar, lite rapporter, räntebesked, vart ska vi framöver? Eh, och kanske lite sådär tidslösa tips hur man kan bli en bättre investerare. Mm. Jag vet ju att du är en aktienörd, och jag tänker att vi ska börja där. Hur liksom startade aktieintresset för dig? Oj, det går tillbaka långt i tiden, men det startade faktiskt med köp av Avest-aktier efter ett arv. Aha. Så där började det. Ja. Det var de klassiska fysiska aktiebreven på den tiden. Så, så det. Vi snackar lite om det. Jag har ju några hängandes här bak i studion. Ja. Ja. Och Du har ett gäng du, samlar du på aktiebrev? så att säga? Eller? Ja, det har blivit så att jag har ett ja. antal. Ja, precis. Det är ja. helt riktigt. Men Ja, Du är ju aktiechef på Swedbank till vardags. V vad gör en aktiechef på Swedbank? Det är ungefär det som vi gör här. Att Man försöker hitta trender i marknaden. Eh, vad händer, vad sker? Och så försöker man ligga det där lilla steget före. Det är ju inte alltid så lätt. Därför att Därför eh, Precis som vi har haft det sista året med covid, och så vidare så händer det ju alltid någonting som så får det hela att och Det är väl det som är den stora utmaningen, att ha rätt risker och förstå vad kunderna vill göra. Förstå risker och sen skapa bra portföljer helt enkelt. Och jag tänker så här, Du sitter ju med näsan i börsen eh, dagarna är ända försöker klura ut vart den ska någonstans. Och jag tänker så här, nu har vi haft ett bra första halvår, hur kommer det gå nästa halvår? Ja, Det är ett intressant läge nu, för nu har vi ju rapporterna också som vet, kommer om ett par veckor här. och eh, Det blir spännande att titta på rapporterna. Vi får se hur siffrorna kommer. Jag är otroligt förvånad att vi inte har haft eh, vinstvarningar faktiskt. Eh, så att nu har vi ju tyckt att eh, det... Är jag misstänker att vi kommer att få se ett skifte från att rapporterna kommer att bli ganska bra, kanske lite underkant. Vi får se. Ja. Men det intressanta blir ju vd-ordet. Vad händer framöver? Jag tänker då på alla prisuppgångar som har skett på råvaror. och Vi har, ser halvledare, komponentpris. Alltså, vart har det blivit förseningar och vad har man fått ut i sl på slutpris från företag? och sånt. Så Det blir intressant framtid. Ja, men jag tänker ju så här. Eh, Q2 förra året mm. det, det var ju ett dåligt kvartal, för då hade vi första pandemikvartalet. Så det blir ju lättare jämförelsetal. Mm. Eh, och, och Sen har vi haft enorma stimulanspaket så att nu är börsen eh, och, och ekonomin har gått bra sen dess. Eh, men, men du tänker att det ska vara lite vinstvarningar? För det duggade ju tätt med omvända vinstvarningar här i, i Q1. Ja, ja, äh... Men har man tagit ut lite för mycket tänker du? Jag är lite rädd för det, men det är, det är det här som är... Man vet ju inte, för det är ju också väldigt svårt... Svåra jämförelsetal. För det är ju, förra året hade vi en totalkrasch. Ja. Total utplaning. Alltså, det hände ju ingenting. Och nu har vi det omvända. Och det beror på vart analytikerna och hamnar någonstans. Samtidigt ska jag säga det att jag har jobbat med aktier i många år. Årtionden nu och ja. jag har aldrig varit med om att det varit så lugnt inför en rapportperiod faktiskt. Så att ja. det får mig att tro eller misstänka att okej, okay, vi accepterar att det kommer vara lite stökigt. Det kommer vara lite böket, men vi tittar lite längre fram och då är ju det viktiga vad vdn säger om framtiden och, och att vi har kontroll på det med inflation och, och räntor och efterfrågebilden förstås. Just det. Men, men vad, vad tänker du är, är bra att ha lite så här extra utsikt under Q2? När det är klart de här bolagen man följer. Q2 kommer ju typ i mitten juli in mot augusti. Så där. Sommarbörsen brukar vara lite lugnare. Nu är det ju jättelugnt på börsen. Jag håller med dig, nästan lite för lugnt. Man är så här, lugnet före stormen kanske. Eller så är det bara att man tar lite andningspaus efter en stark uppgång. men, men vad, tycker du ska vara, vad, vad är det du vill se i rapporterna för att de ska inte behöva göra de här vinstvarningarna? Eh, kollar du liksom lite längre fram i industribolagen, hur ser orderingångarna ut? Eller, mm. eh, vad är det du försöker jämföra primärt? om vi ska liksom så här, dra breda penseldrag? Ja, jag tycker det här kanske är den mest relevanta frågan. Alltså, vad ska vi titta på? Då är det längre fram vi behöver titta. För ja. kortsiktigt, om vi ska vara helt ärliga, det är singla krona klave. Ja. Det är ju faktiskt ingen som riktigt vet hur, hur man påverkas och vart man ligger i prisbilden. Alltså eh, sågade trävaror har gått upp en viss antal procent. Eh, enormt stora uppgångar får man ute på slutkund och vice versa. Vi ser att det eh, är fördröjningar med halvledare, komponenter. Vad händer med fordon? Får man ute mot kund och så vidare. Så att, det är ingen som vet det. Så det intressanta nu det är ju fram, framåtblickande. Vad händer med konjunkturen? Och det, precis det som du nämnde alldeles nyss, Alexander, att det var det ganska lätta jämförelsetal eh, om man jämför med föregående år. Det här tror jag med mig till nästa år också. det är ju så, så att eh, Vi får inte glömma att covidproblematiken har blivit framskjuten. Eh, vi var ju inte igenom det ännu. Så att, det är klart att nästa år så går vi in med en stark konjunktur förhoppningsvis låga, fortsatt låga räntor. Och, eh, det är ju det jag ser fram emot. Att, Positiva vd-ord, positiv, positiv efterfrågebild och att vi gasar på, helt enkelt. Jag hör ju lite mellan raderna så där Kommande fem år, det ser ganska bra ut, eller? Ja, det gör det. Och, <laughs> ja, men det, gör det. och det här är ju sjukt intressant. Ja. För att vi, vi har ju haft en lågkonjunktur bakom oss utan att banken har förlorat pengar. De finansiella systemen är intakta. Alltså vi är starkare än någonsin. Visst eh, har vi ju kanske lite problem, problem framför oss med stimulanser som dras tillbaka och såna här saker. Det vet vi att det kommer. Men eh, blicka fem år framåt. Det är oerhört svårt. Men om vi säger så här, två, två och ett halvt år ser hyfsat lätt ut, om man nu kan kalla det för det. Men allting eh, annat eh, lika då så kommer det se ganska bra ut. Vi, ser, vi har låga räntor och eh, jag ser helt enkelt att det är en väldigt intressant match- Framför oss. Så det är bara aktier. Äg så mycket aktier som möjligt kommande år. Ja, med viss nyans, men jag tycker absolut att, jag tycker så här att givet din egna riskprofil Ja. Äga aktier utan tvekan. Det är där du kommer att ha roligt framöver och det är där matchen kommer att liras. Och jag tror det kommer att skapas, det har vi sett också, att det är nya förmögenheter som har skapats och det nya förmögenheter som kommer skapas. Förutsatt att det nu inte blir något delta plus virus som slår ut oss och så vidare som vi sett nu i Australien och sånt. Det, det är klart det finns oro, orosmoment också. Då. Ja. Men, men det där är ju, man pratar ju om de här known, unknowns and unknown, unknowns. Liksom, nu vet vi att det finns mutationer på det där viruset och man är lite förberedd på det. Vi har gått igenom en pandemi, så att där har vi handlingsutrymme. Jag bara får känslan lite sådär. Vi säger ju att vi har gått igenom en lågkonjunktur. Jag har inte sett den. Jag har inte drabbats särskilt mycket. och Det är nog ganska många som känner så. Sen är det också en hel del som har påverkats. Men liksom konjunktursmässigt, var inte ändå sådär. politiker och centralbanker... De fick ju ut. Perfekta liksom, stimulanser, så vi tog oss igenom det där ganska smärtfritt. Finns inte någon risk att vi har, det är någonting unknown här som vi inte liksom, kan se. Och det är ju, by default, svårt att fråga, vad är det som är unknown? Och så ska ja. du säga det. Men, <laughs> ja. men jag vill ändå sådär problematisera lite, lågkonjunktur, det, det har inte varit särskilt hårt. Nej, det har inte varit det, men och, vi har varit inne på det lite grann här nu. Ja. Att, eller Du säger ju helt rätt. för att det känns ju inte. Nej. De flesta mår ju ganska bra. De flesta har jobb, de har boenden, de får ABC gå igenom. Det vill säga intäkter och kostnader. Vi har ju faktiskt ett rekordsparande nu. Ja. Och det är det jag vill säga, att när vi nu tittar framåt och blickar framåt, det här rekordsparandet som vi har. Gemene man mår ju, mår ju minst lika bra ekonomiskt i alla fall, ja. som innan eh, covid, kanske till och med bättre. Det är klart det finns utrymme att gasa, så att det här är ju jätteintressant framöver. Och som sagt var, vi får inte glömma det också, att eh, vi var, var inne på det, de finansiella systemen är intakta. Och politikerna, precis som du är inne på, man kan kritisera politiker hit och dit, men de har spelat allting i skolboken. Så det är ju snyggt skött över hela linjen, skulle jag säga. Ja. Men med spöket är ju inflationen. Då. Det är den ja, då. Det. Ja, vad är det man är rädd för? Är det att inflationen hoppar upp till 12%? Men det sker ju inte, eller? Nej, det tror jag inte. Men det är inflationen man är livrädd för. Och det är, återigen, då går vi tillbaka till lätta jämförelsetal. Man såg ju det här i slutet av förra året och början av det här, att det börjar hicka till lite grann. Och det är klart, när man tittar på försäljning i företagen, resultattillväxt och ja, försäljning och sales som man får in på hela Tiden, så är det ju så att jämförelsen blir extremt enkel och självklart finns det fog för att spekulera om att det skapar inflation. och Sen har vi... Det, det finns prisinflationer. Flaskhalsar och så vidare. Vi vet helt enkelt inte var det hamnar. Och Osäkerheten skapar ju regel rädsla. Det såg vi då, att när vi började, så, eller så fort vi började prata om inflation och inflationsböcket fick fäste, för det fick den här i början av året. Då började den amerikanska tioårsräntan räntan ticka upp och den svenska räntan började ticka upp. Och vad händer då? Börsen faller. Yes, så är det. Och det, och det, det är ju det snarare som är det liksom oroliga. Jag tänker att inflation i inflation är klart att det kan vara negativt, men, men det är så där, det, det kan ju också påverka positivt. Det måste inte vara dåligt, men det är den här räntan. Om den blir för hög, då blir liksom priset på pengar ganska dyrt och det kan ju ja. göra att maskineriet ja. går lite långsammare. Ja, det är helt riktigt. Men samtidigt så tror jag att eh, inflationen kan ju vara ganska bra för vissa fasta tillgångar, det går ju inte att komma ifrån och så vidare. Men... Den ska vara balanserad. Och, mm. eh, om, om vi går tillbaka till, jag kan inga exakta datum, men låt oss säga november 2020. Det är inte så många månader då. Alltså. Mm. Eh, och, eh, när då räntan börjar ta fart lite grann och man börjar spekulera om inflation. Då pratar vi om, om vi, om vi vänder det här till börsen. Eh, för det, det är som är så intressant att börsen, det är hela samhällsekonomin. Det är, det är superintressant. Och mm. När vi då vrider om det här, alltså, de allra flesta bedömarna. Om vi hoppar över vad Fredrik Varg tycker eller Alexander tycker. så Titta på bedömarna, world over så sa man det att ja, men börsen klarar av en eh, ränta på ungefär 2-2,5 procent. Ja. Det var generellt konsensus, kan man säga. Ganska stort spann i och för sig. Va? Men det var det man sa. Men så fort vi såg att amerikanska eh, tioåringen gick igenom 1,60 då börjar rädslan och då börjar också den stora sektorrotationen, ska jag säga, där vi har haft ganska blodiga fall på vissa techbolag och då man har gått in i den traditionella industrin. Och det är där vi är idag. Nu, nu är ju fokus nu, det är ju lite grann det du var inne på redan. Alltså nu har vi rapporterna, vad händer efter rapporterna och hur stor är potentialen och vad är risken? Om vi nu antar att börsen kan klara 2,5 ränta, mm. det är långt dit. Vi är ju på 1,5 nu, mm. den har gått ner lite från 1,7. Mm. Så att vi är ju från låga nivåer och det är inte problematiskt att räntan stiger utan det är ju en bestående hög räntenivå mm. som är problematisk. Mm. Så är, Borde inte då allt annat lika vara bra köplägen i de här hårt drabbade sektorerna där, där vi ser liksom 10-20-procentiga dippar? Mm. De borde kunna ha lite mer tillväxt kvar, tänker jag. Jo, Absolut. Och sen har vi, ser vi om vi, tittar, vi fäster oss vid räntan lite grann just nu och tittar på den svenska, eller, ja, ta, ta svenska räntan och ser hur den har gått upp och ner. och Vi växlar över det till den amerikanska, som helt plötsligt går ner till 1,35. Sen var det väl upp i 1,55 igår. Jag tror det låg ja. 1,49 när jag gick hit nu på morgonen. och så vidare. Det går oerhört kraftigt upp och ner. Men när den börjar stiga, och om den börjar stiga, så tror jag att det finns risk att det kan bli oro i marknaden. Men sen ja. håller jag med det helt och hållet. När vi är väldigt trygga på att den kommer ligga kring 2 eller 2,20 eller 1,70, var det nu kommer hamna någonstans, då tror jag att vi har en fortsatt uppgång. Så jag är definitivt, jag tycker mig läsa in i alla fall att du är väldigt positiv. och Det är också. Ja. Men man, får vara lite, man måste förstå att det är ett långsiktigt spel och man måste förstå att under den här resan så kommer det kunna bli lite skakigt. Och den den skaka resan börjar så fort marknaden igen börjar spekulera om inflation och att, det kommer, att räntorna kommer stiga. Då blir marknaden lite orolig och sen tror jag att den kommer tillbaka igen. Ja. Ja, bara på tal om det du läser in här, så här. Egentligen så är jag ju en obotlig optimist. Jag, jag tror att börsen kommer att stiga på 10-års sikt. Hela tiden. Varenda 10-års intervall. Ja, och, och det är den placeringshorisonten minst jag har. Så jag tänker att det, man ska vara långa aktier, men jag ska vara lång bolag jag tror på och ha en möjlighet att leva över den här tidsperioden. Sen kommer det lite dippar här och var. Tror jag på bolagen och det är ju det fantastiska köptillfällen. Jag tänker att det, liksom, det här ränta, makro, inflation och sånt det påverkar ju, men det är lite mer medellång sikt. 35 år typ. Mm. Uh, däremellan har ju ofta några fantastiska bolag lyckats parera det där och mm. tagit sig vidare. Mm. Mm. Är jag lite naiv i den liksom, världsbilden? Jag försöker förenkla lite för mycket. Jag tänker såhär, om den står i en 70 eller en 83 eller en 94. Uh, är det ett bra bolag så är det ett bra bolag. Och är det bra människor bakom det där bolaget så kommer de ta sig igenom det. Eh, förutsättningar, det är lite som regn. Du får bara se till att ha på dig regnkläder, så tar du igenom det. Mm. Nej, men du... Rätt människor kan, liksom skapa, eh, rätt, kan skapa framgång oavsett förutsättningar. Absolut. Jag tror inte du är naiv. Jag tycker verkligen inte utan jag önskar alla vore på det sättet. Ja. Därför att, eh, och jag tror det farliga som finns idag den här performancehetsen som är. Man jämför dag för dag, månad för mm. månad. För att eh, jag tror att En av de viktigaste framgångsfaktorerna det är ju långsiktighet. Ja. Och det låter ju som en klyscha, det låter förbaska, tråkigt, ja. men det är inte det. Det handlar, om. det handlar om en enda sak i min värld. Precis det du säger, att jag kan se på mig själv. Om ett bolag som jag tror på i min portfölj faller med 10 procent, då är jag överlycklig. Ja. Så länge caset och affärsmodellen är intakt. Men faller det för någon form av extern ja, Det händer någonting externt, det kan vara skriverier, det kan vara någon form av misstro. Då vet jag att det faller ner och det kan ta en månad en vecka, en dag eller i värsta fall ett halvår. Innan det kommer tillbaka. Men under den här tiden kan jag ligga och köpa lite. grann. Ja. Så att över tiden... så Klarar man av att resonera så som du gör, Så det är inte naivt. Nej. Det är rent bon förnuft faktiskt och då har du tagit rätt risk. faktiskt. Så att ja. eh, fortsätta fundera så... Det tror jag, Eller omvänt, det är största bristen hos de flesta investerarna. Att Man får panik när det går ner. Ja. Och man tänker i ett år eller tre års perspektiv och Det är inte tillräckligt långsiktigt. För jag håller med dig i det här, att det är en klyscha, man har hört det tusen gånger och nu får ni höra den igen. Var långsiktig. Så. Men, men det som är styrkan i det är att du kan agera med perspektiv. Du kan tänka mycket längre, du kan vara lugn. Du behöver inte jaga den där procenten, fem procenten, tio procenten. Det där kommer att lösa sig ganska väl. Bara man har tålamod. Och det är bondförnuft. Det är sunt och det är eh, egentligen inte särskilt svårt. Det svåra är i att sitta på händerna, ta det lugnt. Mm. När alla andra springer runt och hela tiden skriker i panik. Mm. Bara sitta där som tjuren Ferdinand och lukta på blommorna. Mm. Sitta och räkna på kvartalsrapporterna. Det är svårt, men ja. man måste försöka. Ja, men det är underbart. Ja. för det, det, det är det det handlar om. lite grann Och Jag brukar säga, Let the profit run. Liksom, ofta så bekymrar. Alltså, Visst, vi kan ha sättningar, vi kan ha uppgångar. samma det är samma sak när du går, Nu pratar vi lite negativt, vad gör man när det går ner? Det är samma sak när det går ner, då fokuserar man ju ofta på speciellt väldigt, väldigt, väldigt transaktionsintensiva kunder. Man tar vinster, vinster, vinster. Jobba med förlusterna istället i en, i en, i en haussemarknad, jobba med förlusterna om det har hänt något som inte passar in och så vidare. Och omvänt och, och åt andra hållet när det går ner. Eh, låt Lev med innehaverna För när casen är intakta... Jag tycker det är bara är fantastiska investeringsmöjligheter. Och just nu kan det faktiskt vara så, så det trodde jag inte att jag skulle säga nej, Kito, men det kan vara så, så att vi har ett av de bästa lägena någonsin. Faktiskt. Ja. Vi har ju en, en... Om vi struntar i vad du och jag tycker och tänker. Tittar vi på konsensusbild så är det ju väldigt, väldigt tydligt att man tror på fortsatt bestående låga räntor. Punkt. Ja. Men med risk för viss inflation, förstås, vilket är helt naturligt vid tillväxt. och Då går ju räntan upp förstås, i viss ja. utsträckning. Men det är, det är det vi tror Vi tror inte på något eh, Och eh, Tar vi då det, till det och det som hände förra våren... Oh, ska ju inte tacka covid, förstås, men i spåren av covid Så händer det någonting med digitaliseringen. Många av de här bolagen som Kanske du har tittat på, i alla fall som jag har tittat på, det som vi satt och räknat på skulle ske på ett, två, tre år, det hände på ett kvartal eller två. Så jag, plötsligt har vi tvingat oss att digitalisera oss på ett helt annat sätt än vad vi hade gjort annars. Och Det gör då att just nu så är det många bolag som blommar ut. Jag satt med mitt team i morse och sa det. vi måste fokusera på mindre bolag. Eller måste ska man inte säga, men jag uttryckte mig så. Men man behöver det, och även techbolag, för att vara med på den här framgångssagan. Vi får inte glömma det att små och medelstora bolag har inte gått sämre än large cap två år på raken sedan 50-talet. Så att Man ska ha fokus på den här typen av tillväxtstories. och Den tror jag kommer fortsätta. Och, och vänta, vänta nu, det här är ju superspännande. Två år sedan 1950 har typ small cap underperformat large cap. Nej, det var inte så att Nej. Om man tittar, Om man drar ut... Du sa ju själv tre till fem år. Men om vi drar ut två år och tittar ja. på small cap-index, till exempel, ja. här i Sverige, då har inte småbolag eller small cap gått sämre än large cap om man tittar under en tvåårsperiod. Ah, okay. Men individuella år kan det gå sämre. Ja. Till exempel, som i år, vet vi att det har varit väldigt fokus på large cap och det vi benämner ja, de, låt oss kalla det utdelande bolag då, med höga utdelningar. Och det är ju framförallt large cap-bolag. Men tittar man, drar man ut kurvan över två år, mm. så har faktiskt inte small cap gått sämre på 50-60 år. Så att det är en otroligt stark trend och det här är ju entreprenörsledda bolag, förändringsbenägna bolag som kan skruva affärsmodellerna på ett helt annat sätt. Eh, oavsett om det gäller personal eller system eller, eller modeller, affärs, affärsmodellen de har. Så, och det här tror jag kommer belönas än mer i framtiden. Så det gäller att eh, du och jag och alla investeringsrådgivare och analytiker verkligen är vakna för den här förändringen som sker. Vi sitter i den just nu och det är ju en väldigt förmån förstås. Det blir spännande att se hur de här kommande åren spelar ut sig. som det alltid är. Men Jag gillar ju det här, om vi ska leta lite så där tidslös kunskap. Var långsiktig ha en långsiktig approach, det är en sån, eh, sån som verkligen ger en överavkastning mm. om man applicerar det rätt. Mm. Small cap är ju också en sån. Eh, det finns ju den här småbolagseffekten. Mm. Och, och nu pratar vi Om vi drar alla över en kam, alla svenska småbolag jämfört med alla large cap. Mm. Och ändå, och, lyxa, och ändå lyckas de liksom outperforma. Och Då kan man ju också med sunt bondförnuft räkna ut att de bra enskilda bolagen, det är ju alltid svårt att veta på förhand vilka de är. I efterhand kan vi ju se vilka de blev. Men, men de, de bra casen och bolagen börjar ju som ett, små, ett litet bolag tills dess att de har blivit stora. Så det är där man vill försöka vara tidigt. Men, men vad är det i de här mindre bolagen du försöker leta efter? Finns det några sådana här parametrar? höga bruttomarginaler, god avkastning eller lönsamhet på investerat kapital. Va vad finns det för någonting som du letar efter mm. för att hitta outperformance? Ja, bruttomarginalerna är ju alltid jätteintressanta, det får inte ja. glömma. Men sen är det affärsmodellen, produkterna de har. Ja. Eh, och sen får jag inte glömma, eh, när vi har ett stort eh, entreprenörsdriv i de här bolagen, där vdn är många gånger störst ägaren, så får du en annan fokus mot den privata plånboken. Det går inte att säga någonting annat än att det har varit väldigt framgångsrikt. Ja. Eh, och eh, Det tror jag att det kommer fortsätta vara. Också. så att, eh, Jag tror att det är det som gör det här, att det skapar en helt annan hävstång i de här bolagen. Sen sist men inte minst, vi sitter och pratar om bolag, vi pratar large cap, vi pratar small cap Vi får inte glömma många av de här small cap bolagen som du, alltså jag tror du många gånger, jag har inte en aning men att tolka ja, uh, mer så, tolka ja, om jag tolkar fritt. Mer än gärna. Tolka på bara. Om man tolkar fritt. Många av de här småbolagen, alltså jag har ju inte ens hört talas om dem när många investerare och kunder frågar. Ja. Det kommer så otroligt mycket nytt. Ja. Så att, nu pratar inte jag om det här som är ett extremt tidigt stadium. stadium utan man har ju tagit sig upp och har kanske en halv miljard i omsättning minst. eller mer. Men det de här bolagen har gemensamt är att ofta så kanske det finns en eller två analyser för, på bolagen. så alltså De är ganska oanalyserade. Ja. Och det där är en ganska kraftig effekt. då. När du får en publik analys på bolagen så att alla större drakar vågar börja köpa och investera här. Och då, där har du också en väldigt positiv effekt då, som man kan ha med sig. Så att, hit, hittar man de här bolagen så är det väldigt bra. Det är alltid omöjligt att säga föran förhand, för det vet vi ju inte vilka de är. Men jag, jag håller ju också med om att eh, man kan ju leta microcap. Nu beror man prata engelska eller svenska här. Microcap på engelska kan ju vara liksom Mm. Typ 3 miljarder och neråt svenska kronor. Eh, för de har så många och så väldigt stora bolag. Men om vi tar Sverige. Kring miljarden i börsvärde däromkring plus minus 5. Vi kan ta minus 5 miljarder men. Mm. men liksom 1 miljard upp till 5. Där är det ju fortfarande ett ganska litet bolag. Men då har du ofta en ganska beprövad affärsmodell om du har tagit dig upp till en miljard i alla fall i börsvärde. Eh, och då har du någonting som funkar och förmodligen är det ganska goda marginaler, hög lönsamhet på ditt investerat kapital. Du är säkert en duktig entreprenör som allokerar kapitalet rätt. Mm. Återinvesterar det i rätt typ av tillväxt eller delar ut dig om, om det finns möjlighet för det. Eh, sen de här väldigt, väldigt små som nu börjar få ganska mycket attention. Jag håller med, det är ett helt annat game. Då får man vara väldigt, väldigt långsiktig och kanske i många fall räkna med att det ännu är en nu ganska obeprövad affärsmodell. Så att jag är nog själv lite sådär, jag gillar att de i alla fall har en viss historik. Så man har hunnit komma någonstans men du har ännu inte sett den där hockeystickan. Och, och det är den man hoppas kunna få se det här det kanske kommande tre till tio år. Så att... Eh, där någonstans. Sen finns det jättemånga nya bolag. Och det kanske man inte ska vara för rädd för heller att det är en del bolag som bara har en till tre års historik än så länge men har lyckats ta sig ganska långt. För att de är digitala i grunden och kommit in med säkert erfarenhet tidigare men har nu bara ansamlat det i ett nytt bolag och är ganska snabbfotad? Jag tror att Det, det finns flera svar på den här frågan. Men jag tror att Om du tar de digitala bolagen och den berömda hockeyklubban. Då, de, det finns ju inga gamla regler som gäller med de digitala bolagen. Det går så otroligt Nej. fort att man äh, har rätt affärsmodell. Kolla bara på de här, äh, så att du lyssnar på Framgångspodden häromdagen. Jag kommer inte ihåg vad han heter, han alltså som startar pizza online. och allting. Det är ju helt otroligt ja. att äh, Mikael... Äh, ja. Det är extrem tillväxt från ingenstans och från värderingar på några miljoner så har vi hundratals miljarder. för Det är ju så det ligger till. Liksom. Ja. Och, men sen så tror jag att jag, de här minsta, minsta mikrobolagen, jag håller med dig. Jag, jag, jag har själv svårt att investera i de bolagen. Jag, Hellre passar jag hellre där och när de har kommit upp kan jag hoppa på. för Det är ett enklare game och man riskerar inte att gå på så många plumpar. Däremot, så, de här minsta bolagen passar ju oerhört bra i fondform. Där man har fondanalytiker som inte gör något annat än att och analysera bolagen. och Det tror jag att det är rätt typer av investeringar, eller rätt typer av investeringar fonder att köpa. för De lägger ner ganska mycket input på analyser i de här bolagen och har förmodligen större kompetens och kunskap än vad de flesta investerare någonsin kommer ha. dem. Typiska liksom, små och microcap-fonder. Ja, ja precis, precis. Och Speciellt om man tittar på, ta USA till exempel, med de här massiva stimulanserna som syftar till att hjälpa små och medelstora företag i USA. Eh, kan man hitta rätt fonder där som investerar i bolag i ett tidigt skede och som har ett axplock av bolag, 30-100 40, 50, 100 bolag, istället för att man ska själv gå in och köpa ett högriskbolag, kanske ett eller två bolag i din portfölj och sen riskerar man att gå riktigt på pumpen. Så tycker jag att det är ju fantastiska investeringsmöjligheter som ges i USA via den här typen av nischade fonder. Då. Just det. Det är också en fråga man får ställa sig som investerare. Ska man vara mer koncentrerad i sin portfölj, ha några få innehav som man tror stenhårt på eller ska man vara lite mer diversifierad? Vad tänker du där? Nej, men skolboken säger att man ska vara diversifierad. Ja. Men eh, när vi tittar, jag jag har ser... skolboken alltid rätt? Eh... Nej, men alltså, jag, jag, för... Alla läser ju skolboken, ja. det blir konsensus då. Det blir ju index. Nej, nej, men så, så är det va? Men jag tror så här att Risken med en koncentrerad portfölj ja. det är alltid att man har vridren efter sina egna intressen eh, och det man själv, där man själv känner sig trygg. oavsett mm. vad det gäller. Så att Risken Så att man missar en del. Och det är ju, det är kanske är hemskt att säga, men... Tricket med att bygga portfölj, att verkligen ha en bra portföljstrategi, det är att eh, många gånger, så de bolagen som man kanske köpt in för att det ska vara en bra portfölj, ofta är de som överpresterar. Därför att man köper in dem i ett läge där de kanske har laggat. Mm. Nu tror ju inte jag på att köpa laggare egentligen, alltså bolag som inte riktigt hänger med. Men i ett portföljperspektiv, då vi tittar precis som du själv var inne på, 3, 4, 5, 6 eller ännu längre tid, då kan det vara bra. Och då kan man få med på hela den resan också. Mm. Så att de breda portföljerna har många gånger gått bättre mm. än de här tajta portföljerna, och tajta portföljer kännetecknas ofta av att det är ganska hög andel trading också. Och Då blir det väldigt impulsstyrt många gånger. Så att, men sen tycker jag att det går inte att säga att det ena är bättre eller sämre. Det går inte att säga för, och det är direkt felaktigt att säga det. Tycker jag. Därför att om du då, Alexander, gillar fonder och den strategin passar dig därför att du kanske inte följer med så mycket i marknaden, du har inte intresset och engagemanget, då ska du ha fonder. Idag är det alldeles för många, tycker jag, som köper aktier bara för att man läser någonting om någon person som har lyckats väldigt väl. Och då är det väldigt jobbigt när man köper någonting du har, en, du har 10 tillbaka på en gång. Sannolikheten att du, kommer, att du inte kommer ha en plåtmage, som jag har dagligen... Ja. Jag bryr mig knappt över uppgångar och nedgångar. Utan så länge det är intakt så är jag bara positiv om det går ner, för då kan man köpa mer. Men den som har köpt på bara genom att hugga något kommer till stor sannolikhet eh, fatta ett negativt beslut, och säga sälja, när det kraschar och får ändå inte vara med på uppgången. Så att, Ja, smaksak till det. Ja, men det är ju det, man behöver fundera på som investerare, kan jag hantera svängningarna? För koncentrerade portföljer de kommer naturligt vara mer volatila. Ja. Sen är inte jag kanske av, av textbokskolan där volatilitet nödvändigtvis är risk. Eh, liksom så där, utan... Risk är ju mer om det går något fel i Så Jag bomagen. måste förbryta det där, ursäkta. Ja, ja, det där är ju jätteintressant. Jag håller med dig. Ja. För risk idag, man pratar ju bara det är volatilitet och det beta hit och dit. Ja. Men det vi glömmer här, vad är risken för utebliven avkastning? Och då pratar vi small eh, tillväxtbolag, eh, Alltså den tillväxtbolag, den tillväxttakten vi har i många bolag idag som har kommit ganska långt i sin affärsmodell. Alltså, de har en faktisk försäljning, de har ett faktiskt faktisk resultat, men du nämnde själv hockeyklubban och den går ju rakt upp. Ja. Den är ju skarpare än en nästan många av de här bolagen. Vad, vad är risken med den uteblivna avkastningen? Man glömmer det. Liksom. Och vi i Sverige är ju många gånger väldigt trygga av oss och vill veta och förstå mm. det vi investerar i. Och Det tycker jag att man ska göra. Man ska veta och man ska förstå ja. vad man investerar i. Men man kanske ska läsa på lite mer. då. För att Den typen av investeringar, vilket ger en kortsiktigt högre volatilitet i din portfölj, utan tvekan, ja. och det kräver lite mer av dig i form av att du måste förstå och klara av det. Men över tiden. Det är tiden som är viktig, alltså tiden du är i marknaden. Då är jag helt övertygad om att där har du vinnarna och där har du de bästa portföljerna också. Så att, gå på, Våga gärna ha lite volatilitet, våga ha lite risk. Och Det vi tänker på ofta är ju techbolag eller digitala bolag. Då. Ja. Men, lagom portion förstås. Ja, men det är ju det. Lagom portion efter hur mycket du kan hantera det. För eh, Jag håller med, risken är ju dels den uteblivna avkastningen. Att du är alldeles för trygg och går på de här gamla vi säger inte att gamla affärsmodeller är dåliga, de är fantastiska om det är bara stabila kassaflöden du är ute efter. Man kan bygga jättemycket därifrån. Men vill man ha tillväxt, då måste man acceptera att det kommer att vara mer volatilt. Risken är ju då att man också säljer av, gör fel beslut. Det är också en risk. Och, och Har du alldeles för få och alldeles för hög tillväxt där det kan slå 20-30% 25, 30 i kursutveckling uppåt och neråt över månader och du börjar agera därefter. få hybris när det går upp, får panik när det går ner. Det är också en risk. Att man gör dåliga beslut. Eller att man går miste om, om den här potentiella avkastningen. Då. Mm. Så att, eh, Risk är för mig verkligen någonting annat än volatilitet. Men volatilitet finns där ute och den kan göra att vi blir exponerade för risk. Men det är inte i sig risken. Så. men Det är inte enligt textbok alltid. Nej, men det är, det är helt ja. riktigt. och Det är ju så det är. Men, ja. men det är ju en, vå, vållen, då, eller svängningarna i marknaden då, helt enkelt. Ja. Det är det som skapar den här känslan av oro, eh, känslan av att usch, vad händer här? Klarar jag av det här? Ja. Och speciellt vi ser här nu... Nu sitter vi här på Nordnet. Vi har ju samma saker i Swedbank. Man kan se alla flöden in i techbolag, amerikanska bolag. De allra flesta har köpt bolag som vi aldrig har hört talas om. Ja. Och det är klart, när du då i samband med eh, gamestop och allting, om man har 20, 30, 40 procent i på en dag. Den är inte rolig. och, och Då pratar vi den här våldet, alltså de här svängningarna i portföljen som i sig inte ska benämnas som risk över tiden, utan, men det skapar den här känslan och sannolikheten att du fattar mindre lyckade beslut är större när du har den typen av svängningar. Så det gäller också att anpassa investeringarna efter det här. och Tyvärr kan man se många gånger att den som gör högriskinvesteringar kanske också investerar lite för stor andel. Man, man tänker inte på det här med att den bolagsspecifika risken är betydligt högre i de här bolagen. Just det. och Man, man kanske går lite på att följa känslan. Man har hört någon säga nånting. Man... Man, man går väldigt mycket på vad andra tycker och tänker. Ja, ja och det är ju helt fantastiskt om man tittar på det. man tittar på någon bloggare ja. kan ju skriva vad som helst och det når ut. Och Sen helt plötsligt har det nått ut till en miljon människor. till exempel som börjar köra. Och av det Så, för så var det med GameStop-hysterin. Ja. Det var väl en 20-30 som till och med agerade på det. Här. Det var ju ja. helt fantastiska tal. Så det är klart, när så många börjar knappa in köpa orders eh, eh, då får en effekt på, på aktiekursen uppåt som heter duga. Och Det är den som har gjort att... Den ja, och här det, blir folien, alltså det är självspelande ja. piano, och det är också ett självspelande piano åt helvete den dagen ja. det inte funkar. <laughs> eh, så att Det gäller att du vet vad du gör. För att annars så, det är Det väldigt tråkigt att förlora pengar om man säger så, och, på grund av att man inte vet vad man har gjort. Men Det här är ju, det är ju ett intressant fenomen. Du har ju ändå varit med i branschen ett tag. Kidsen kallar ju det här för meme stocks. Att det är liksom så här, folk gör bara memes online och bara tycker till och så följer man. man vet att Använder du Reddit så det är det några miljoner som läser det. där Du kan säga ett aktie-tick och det kommer att vara 40 000 hit mm. eller 200 000 dit som kommer att följa det. där och det, menar, det funkar ju alltså, kortsiktigt. Långsiktigt är det här fatalt. och Det är liksom helt fel och det gör det mer kasinoaktigt än, än investeringsaktigt. Och, och, och Men på kort sikt Folk börjar bygga strategier efter det här. Mm. Jag, jag får ju lite lätta hjärnblödningar när jag tänker på det. Men jag kan inte heller inte fascineras av att det pågår. Varför? Är det bara en liksom del men, av tiden? Att yes. alla har suttit hemma och nu har liksom brist på annat att göra? Ja, men det är fascinerande. Ja. Ja, man visste Ta Reddit. Och, så man visste inte om att det, att det här följer John-leken fanns egentligen. Ja. Man visste ju om det men inte på det här sättet. Och det är klart det här som jag själv kallar i någon form av media här, att jag kallar det för, för modern kursmanipulation. Liksom. Ja. Det är det ju inte per definition, då kanske, men det blir ju så det blir så extremt stora krafter. Så svaret är ju att jo, du kan ju bygga en strategi runt omkring det här. Men problemet är ju den dagen det blir stopp och tilt. Skillnaden med att köpa till exempel Volvo eller Ericsson... Nu förstås helt andra typer av bolag, men om vi ändå tar jämförelsen så vet du att när du går riktigt snett i den typen av bolag så vet du att de alltid kommer tillbaka. Du behöver egentligen inte över tiden vara jätteorolig. Men när man går helt snett på den typen för de bolag vi pratar om i Reddit-sfären, den är inte rolig. och Där vill man inte vara. och man vill inte befinna sig där. Men som sagt, som de som gör det för en liten del av kapitalet, ja, det är upp till var och en. Då. Men det är ingenting som jag överhuvudtaget rekommenderar. Jag tycker att Det är helt galet. Egentligen. Ja, ja, men det, det är verkligen galet. Och jag tror att den största lärdomen är... Ja, men alltid så här, Var lite skeptisk och lyssna till andra. Mm. Lyssna på Alexander och Fredrik och säger att Volvo och Ericsson är rätt stabila. Så här. Men, men ändå, fundera själv. Mm. Nu, nu är ju verkligen Volvo och Ericsson stabila, så där kan man vara ganska lugn. Ja. Men det är ju, det är ju den hu huvudsakliga. Fundera alltid själv. Mm. Ta intryck, men fundera själv. Mm. Sen är ju den här, i, och det här är ju inget nytt fenomen, att man liksom haussar aktier, och det har vi ju sett över länge tid. Nu bara att det är det bara i väldigt, väldigt stor skala. Men när det är just bolag som ännu inte har en lönsamhet, och kanske knappt ens har en försäljning. Mm. Då är det ju i praktiken väldigt mycket förhoppning. Och förhoppning är lätt att skönmåla. Potential finns det som allra mest av, när det finns så lite affärsverksamhet som möjligt. Mm. För då är ju scopet hur stort som helst. Du kan gå allt ifrån rymden ner till i kärnan på jorden, och däremellan. Mm. Medan när du väl har startat en verksamhet och fått liksom din målgrupp, och kundgrupp och marknadsomfång liksom, då är plötsligt potentialen mycket mindre, men väldigt mycket mer realiserad. Mm. Mm. Där har du stabilitet, där har du någonting som funkar och sen så kanske om det är med rätt VD och ledning så kan de tweaka det där och bli marknadsledande eller utöka sin position. Jag försöker säga Lång, lång harang här, men, men när det just är skriverier, forum hos kring de här förhoppningsbolagen, då ska man ju egentligen bara dra öronen åt sig och inte lyssna. Ja, för där, du kan inte lyssna på någon annan när det kommer till förhoppning. för Det är alldeles för breda scope, det är alldeles för mycket potential. Jag vill hitta mindre potential, redan realiserad. Någonting som funkar, som man kan bara fortsätta bygga vidare på. Där har man ju framgångsrik investering. Allt annat är bara spekulation. och Där har du lite olika teorier också. Jag håller med dig. Alltså den, den här rena spekulationen, det är inte mitt game heller. Jag, jag klarar inte av den. Och, eh, tyvärr så gör det ganska ont att se hur många som faktiskt har gått snett. Ja, ja. Eh, det skriver inte media om, det vet man inte om men det är, vi ser ju det som sitter ja. där och får med här samtalen av bekymrade kunder då. Eh, däremot så, du kan ju fortfarande tjäna pengar om man går in i rätt case och när du tittar långt vet du, jag pratade om det lite, lite lätt innan det här var lite, vi hade lite chitchat, alltså man tittar långa stories, här så alltså, någonting som håller och jag tänkte jag nämnde för dig, och det här har jag nog tagit på alla kunder de sista fem åren, vem i hela friden har en nyckel om x antal år? Ah, jag pratar typ ja. Assa ja. eh, Det går att jämföra med, jag tror det är till svaret, det är iPhone, jag är iPhone själv. Men innan iPhone hade man ju knapptelefoner, så kom ju iPhone och så det blev ju en jätterevolution. Det blir ju med nycklar så småningom. Eh, det är klart att varför i hela friden ska man ha nycklar? Och speciellt med tanke på det här nya tjänste och servicesamhället. Fönsterputsare och folk som kommer att lämna mat, och köper vin på nätet. Du kan inte hålla på och åka hem från jobbet hela tiden. Visst, du kanske jobbar hemma, men det är väl ganska fräckt att sitta och låsa upp på jobbet så fort de kommer och ställer in sina varor eller, eller om det är någon tjänster du har ja. köpt och så vidare. Eller du har MTG till exempel, som eh, bolag som kommer väldigt långt. så går det inte att jämföra med, med de andra mindre bolagen. Men eh, Ta e-sporten till exempel. Handelsbanken kommer ut med en ny analys. Vi är jättepositiva till dem också. HB kommer med analys idag. Och Framför så är e-sporten e kanske är en av de största covid-vinnarna vi har på svenska börsen. Mm. E-sport e och Dreamhack och allting, det är ju jämnat med marken. Eh, och Det är ju det som, har, som växte absolut mest inom det digitala. Då. Eh, innan COVID kom. Så Där har man ju ett jätteintressant case, och sen så har de även digitala spel. på det. Att man kan hitta de här det, som jag brukar kalla för megatrendsbolag När man befinner sig i en megatrend så man tror sig veta hyfsat säkert att det här kommer fortsätta men det är klart att låsa att vi inte kommer ha nycklar. Det är klart att det kommer hända någonting där. Det kommer fortsätta utvecklas. Det är klart e-sport, det är inget snack om saken. Det är redan en utveckling och den kommer fortsätta. Den kommer gå ännu snabbare förmodligen när det här är över. Den typen av bolag mm. som kan fokusera på tillväxt och inte behöver fokusera på problem. Det tror jag är riktiga vinnare. Vad har vi mer för såna megatrender? Ja, men jag, tycker, jag tycker det är jätteintressant. Ja. Eh, I e hälsa och sådär där, Den hör jo, man ju ofta. Ja, men hälsa... Så, vad sa du? Hälsa? I ja, e hälsa. E -hälsa. Ja, alltså typ doktor.se eller Kry... Jo, men det det är klart, att är går inte att komma ifrån. Och det, det blir ju väldigt tillgängligt. Det är ju någonting som också kommer ja. att växa växa. De bolagen är ju, är ju redan idag också De kommer inom, inom det här facket. Du, nu ska vi vara helt ärliga, vi vet ju ingenting. Men, ja. Hyfsat säkerhet kan man säga att efterfrågan kommer att öka. Den kommer inte minska. Nej. Du kommer fram direkt, du får en läkare, du, de skannar in dig och så vidare. Och de är oanalyserade, de här bolagen. Värderingen är ju jättemånga gånger otroligt höga. Och tänk på det som investerare, att titta inte på värdering i första skedet på den typen av bolag. För en sak kan jag lova, det går inte att räkna hem Nej. vid första anblicken. Men när det börjar växa och när det exploderar, helt plötsligt så kommer de. Ta ett bolag som... Så Storytel, jag lyssnade på om veckan också på Framgångspodden. faktiskt och Den resan, och vem trodde att vanliga böcker skulle gå mot ljudböcker? och så vidare, och så vidare. Det är samma sak som har hänt med musikindustrin och um, ja, filmindustrin. förstås så att, Megatrender. Intressant. Ja. Helt klockrent tror jag. Och där har du, att du självklart, tycker jag, eller självklart, men att du ska ha x antal procent, ganska hyfsad andel av din portfölj i den typen av bolag. Och lev med de bolagen. När det kraschar, tänk som Wallenberg, då hjälper du dina portföljbolag och så köper du lite mer. Du var själv inne för, på det först, då, när vi inledde här, Alexander. Att då kan man ju må bra när man har en långsiktig avyn och eh, caset och megatrenderna är intakt. Då ska man ju egentligen vara glad om till exempel eh, MTG om de fullständigt kraschar. Ja, men, fine, bra, då köper jag lite mer. Jag tror ju på det fem år. Ja. Där skapar du hävstången. Medvind. Så ja. Lag med medvind. Sen är det ju någon värdeinvesterare nu som kommer säga att ja, men det är ju det är där alla redan har ögonen och det är där då värderingarna är höga. Investering handlar ju det är om liksom, att du ska hitta ett fantastiskt bolag men du ska också, sporten är ju att köpa in det till en rimlig värdering. Sen är ju det som är alltid frågan, vad är rimligt? Är det billigt? Är det okej okay att betala lite mer om det är en bra, god tillväxt i bolaget? men, men eh, liksom, Bolag med medvind kommer ju alltid ha lite mer ögon på sig, ha lite högre multiplar. Kan de ändå få leva ut sin tillväxtsaga så kan den ändå kanske motiveras. Ja, men men en, en del värdeinvesterare gillar ju de här bortglömda pärlorna som är kanske till och med motvind, fallande marknader. Men är man ledande och kan bara bibehålla det där så kan det ändå bli ganska bra. Men ja, det är olika games. Ja, det är och, eh, det. Där det, är kan man ju det där kan man ju tvista mycket som helst då. men Sen ja. tror jag att hade du och jag suttit här för två år sedan och pratat ja. om exakt samma sak, så de här bolagen och den här diskussionen om mindre bolag och techbolag, det hade vi inte haft då. Nej. För vi handlade knappt om bolagen. Det har gått så otroligt fort här nu de sista två, tre åren. Ska man säga. Eh, och eh, Sen eh, är det också utmaning att hänga med i den utvecklingen. Eh, det är det ju utan tvekan. Så att, eh, men man färgas lite grann av de trender man ligger i. Men som sagt var, den här megatrenden den ser ut som att den kommer fortsätta, så det gäller ändå att hitta den nischen som passar din individuella risk. Då. Ja, ja. Jag tänker lite så här. Vi kan prata lite lärdomar, lite tips mm. och så här, tidslös kunskap. Vi gick ju igenom en coronapandemi. Börsen mm. föll kraftigt. Det är inte så vanligt att det händer. Mm. Så där, 30 på en månad. Nu fick jag upplevelsen att många var ganska snabba på att köpa aktier. Mm. Redan i slutet på mars, eller under april-maj i alla fall. Eh, så att man agerade ju, väldigt många agerade ganska rätt. Men vad, hur ska man göra, hur ska man hantera, för det kommer ju komma fler krascher. Mm. Hur ska man hantera en krasch på bästa möjliga sätt? För det, du, det, det är sällan så att du kan sälja precis dagen innan och bara skippa nedgången. Utan ofta får man vara med om det. Du kommer att vara med om jobbiga, eh, både investeringar i enskilda bolag som faller kraftigt, eller att marknaden i sin helhet faller kraftigt. Vad är ett tecken på ett bra sätt att hantera en, en liksom dålig aktietrend? Oj, jag tror att... Eh, till att börja med, det här att lyckas sälja dagen innan alla kan vinna på Lotto. Eh, ja. Visst, alla kan ha tur. Eh, men jag tror att eh, vi har varit inne på det förut. Jag tror bara att det handlar om planering, planering, och planering. Ja. Eh, tyvärr, så, och det gör det gör ju väldigt ont som rådgivare att sitta och prata med investerare som faktiskt säljer när den här paniken kommer och man blir ganska ledsen. Eh, inte för att de säljer sig, utan för att de mår dåligt och man vet hur mycket pengar de förmodligen kommer att gå miste om på uppsidan. Ja. För att när man fattar de besluten så kommer du förmodligen komma in senare och köpa. För att det och det här är lite lustigt, för många gånger så klarar kunder av mer nedgång än att missa uppgång, för då kommer girigheten in också. Ja. Så att de, här kommer, de som säljer panik kommer i nio fall av tio ska jag säga, köpa igen. Så att jag tror att det bästa man kan göra det är att se långsiktigt, ta rätt risk och som sagt vad, precis som vi resonerar nu Bondförnuft har du sagt några gånger. jag tycker Det är ett jättebra ord. Mm. det är rent bondförnuft Var långsiktig. herregud Är det pengar som inte du ska ha förrän fem eller 10 år? och så ser det faktiskt ut När man, säger det, när man pratar om fem års tidshorisont, eller tio år, då säger de flesta... Så långsiktigt kan jag inte planera. nej, men faktum är att Nu kan jag inte det exakta procenttalet. Men det är intressant att kolla på fonder. Fondkunder, de flesta tar ju aldrig ut pengarna. utan mm. Det fortsätter mm. att växa. Och växa. Och det är de, att, att jobba på det sättet, och att faktiskt den här snabba nedgången som du sa nu med covid... Det har jag har inte sett det förut, en sån snabb svängning. Men Den var snabb, den var reptilsnabb. Alltså. Eh, och eh, det är också det som kännetecknar en, en, en krasch som kommer från ingenstans. Det är inte första gången. Nu kanske det blev lite större nedgången normalt. Men som sagt var, det är inte första gången och det är inte sista gången, så det kommer hända igen. Så att jag tycker att planera för att du ska ha lite extra buffert när det händer. Ja. Eh, och nu sitter vi här igen, så det här kommer ju hända återigen. Så att det är inget, ingenting är för sent. Säga, att livet är långt, det finns fortsatta möjligheter. Så fortsätt att tänka så i framtiden så tror jag att du kommer bli en vinnare. Ja. Ja, men jag gillar det där, resonera väl. Bara se till att ha rätt typ av pengar på börsen. Är, är det här pengar du inte kan förlora? så skulle de aldrig varit där. inte där. Och då ska de inte vara där. Och det, gäller ju, det är ju allra viktigast nu, när börsen har gått upp. Vi står i all time high, det ser ut som att det kan fortsätta. och Ofta fortsätter det, men det kommer att komma eh, kursnedgångar. Har du då stoppat in fel typ av pengar, där, det är då du säljer i panik det är då du agerar dåligt. Eh, så att ge dig själv rätt förutsättningar att tänka och agera sunt när paniken och krisen slår in. För det kommer den att göra. Och har man lite buffert, lite torrt krut som man kan använda så är det ofta bra. Men, men ja, det, det är inte alltid man kanske har, vågar. Men det viktiga är ju snarare att inte sälja av sig i paniken. Mm. Sen är ju också frågan, när ska man sälja? Vi pratar ju om det här att caset är intakt. Men hur vet jag det? Om en aktie faller 40% kan det inte vara så att jag har missat någonting? Och marknaden har upptäckt det. Hur gör man för att veta om caset är intakt? Det finns ju ingen Nej. exakt hur, hur man ska göra. Att, eh, för Det eh, haft. Eh, men det där, det, den där är ju tuff. den där är svår, ja. och den största utmaningen. Och, eh, och Där kommer man in i det att man får aldrig gifta sig med sina bolag. Ja. Eh, för det är farligt, och det, det är inte det jag menar att man ska göra. Utan Man ska alltid granska bolagen kritiskt. Och eh, Jag tycker man kan göra det så enkelt, nu alltså, kanske inte alla är så inne i det. Då, men om, man ändå, om du har ett, låt oss säga ett verkstadsbolag, för att ta något klassiskt, så tråkigt bolag, men som ändå har bra tillväxt och utdelning och så vidare. Om du du jämför det, alltså strunta i nedgången i sig, men om man jämför med då jämför alltså alltså bara eh, konkurrenter ja. och ser att jag avviker från den trenden, då brukar jag säga att då börjar det hända någonting. Varför avviker just det här bolaget med, mot sina jämförbara eh, konkurrenter? Det är en ja, det är intressant eh, jämförelse. och Då brukar jag säga att när den avviker med ungefär 10 då, har du, då håller det förmodligen på att hända någonting som inte du ser ännu, eller som analytikerna inte har plockat upp. Men bevisligen så sker det någonting. Ja, ja. Det är intressanta modeller. Och det, det är samma sak, det kan vara fonder också. Att du, Låt oss säga att du har en småbolagsfond i USA, som småbolag, småbolagsfonder eller nyteknikfonder här i Sverige. Att du jämför med de som är, för att se, okej okay, den här fonden jag har trendar 2% sämre än någon konkurrensfond kommande, eller sista månaden, sista kvartalet. Ja, då ska du kanske byta fond. Varför skulle det vara kvar? Därför att det här är långa innehav, det är långa trender. Och eh, go with the flow. Alltså trenderna, är ju få, man ska gå, trenderna är ganska långa. så, här. så att Håll det mot fonder. De som går bäst, titta på det. och Samma sak på aktier. Jämför med jämförbara konkurrenter. Där kan du nog träffa de rätta. Eh, för, mm. för att Annars så riskerar man ju kanske att gifta sig med sin, ja. sin fond eller sitt, eh, sitt aktieinnehav. Ja. Det är inte det jag tycker man ska göra. Ja, men den är bra, att jämföra med, med peers. Sen en annan, eh, jag vet inte vem det var jag pratade med om, men när jag typ ställer den frågan så sa personen då att ja, men okay, om, om ditt bolag faller 40% eh, och du upplever att du inte vet varför, då är du inte tillräckligt påläst. Då har du inte läst på ordentligt. Då behöver du läsa på lite mer, dra iväg ett mail till vdn. ring CFOn. Testa och se om du kan få kontakt. Ställ dina frågor. Gör analysen ännu djupare. Problemet då, det Risken man löper är att man försöker, eller börjar liksom, omedvetet gifta sig med sin aktie. Mm. Men, eh, men det var någonting i det där som resonerade med mig. att Det finns alltid någonting mer man kan läsa på mm. eh, Och ibland behövs det den övertygelsen för att just klara sig igenom en 40% i nedgång. Jag gjorde faktiskt den undersökningen för något tag sedan och kollade på många av de här riktiga superstjärnorna på svenska börsen. Alltså över lång sikt, de som har presterat allra bäst. Balder eller Hexagon eller ViTech, den där typen av bolag. Och ofta har de ifrån från en topp till en botten fallit med minst 50 procent, i många fall upp mot 70-80 procent. Förvisso kanske under it eller finanskrisen 2008, men även andra tillfällen. Ett hexagon har fallit många gånger, med nästan 70%. Men ta, ta hexagon och balder, för det är ju intressant då med roulén och och förstås. Men vad, kan du, om jag ställer frågan till dig, då, ja. kan du känna, vad har de gemensamt de två bolagen? Oh, det, det är en bra fråga. Ja, men jag det tänk slog mig nu när du sa det. Ja. Ja. För de är ju två vilt fast, eller liksom ja. eh, sektorer och branscher. Eh, det jag upplever, det är att de är båda eh, mycket ägande själva, så att de ja. har skin in the game. Ja. Eh, sen Bolagen som de har byggt, för de har ju byggt dem, då har de byggt dem med lönsamhetsfokus. De är duktiga kapitalallokerare. Så att de har sett till att bibehålla, inte späda ut sina marginaler. Varje vinstkrona har de funderat över, vart gör den bäst nytta? Balder har inte delat ut, för de har ansett att det finns mer nytta av att bibehålla de pengarna i firman, köpa fler fastigheter, expandera det här imperiet. Så duktiga kapitalallokerare känns som. Ja. Att de har mycket skin in the game. Ja, men jag håller med. Det, och det var typ det som slog mig när du sa ja. de bolagen. Och det och vi så... också då på det på Ja, samfund. Jag kan inte dem exakt. Därför så tog jag inte upp det. Men om man tittar på de här. För de är ju ultrakända. Då, eh, ja. eh, Rolena och Celine och bakom sina bolag och så vidare. Och tittar man då här. Så Det första som slår mig. Det är ju. Det är långsiktigheten. Tydligt ägande. Man vet exakt hur Balde drivs. Det kommuniceras ju väldigt tydligt, precis kring det du säger. Varför har man inte en utdelning? Jo, man tror att det gör mest nytta genom att investera i nya fastigheter. Har det blivit fel? Nej, då blir vi väldigt rätt. Eh, Rolén otroligt tydlig med vad han ska med all och så vidare. Och, och lika, han är precis lika långsiktig som man är inom Balder. Det är den här långsiktigheten. Då kommer vi till det här tråkiga. Då, som vi pratade om tidigare. Långa trender. Tror man på caset och är intakt. Så att man kan ju inte bara då för Det var ju inte länge sen som fastigheter föll ganska dramatiskt ner. Och då hade vi 30-40 procent nedgångar. Vi pratade om sommaren för ett par år sen. Det, eh, det var väl 2009? 2019? 20? Ja, 2019 måste det jag. Jag vara. Jag var i Almedalen och fick några frågor från Dagens Industri. På just, och då hade de ju fallit oerhört kraftigt och sen har det bara var som en uppåt. så uppåt. Det är det jag menar. Det är farligt att sälja något bara för att det har fallit kraftigt. Ja. Och den som jämförde med andra bolag då, inom samma bransch hade ju förmodligen inte sålt oavsett vilket fastighetsbolag det var. Ja. därför att att man såg att, Hela, hela branschen föll ganska så dramatiskt. Då. Ja. Eh, och så sen, sen någonting som jag tycker är lite... När vi pratar om det här med stora fall och sånt, och framförallt på mindre bolag, kanske inte så mycket på de stora bolagen, om vi pratar ABB eller Investor. De påverkas inte lika mycket. Men om man tittar på de små och medelstora bolagen, just för det här med skriverier och eh, det blir en trend. Och vi pratar, eh, tittar vi på Reddit, man pratar mycket om hedgefonder hit och dit. Sen finns det... Det där var ju ganska fult spel kan man väl kanske säga. Då. Men det det. Ja. Men om man tar lite mer logiskt, lite, alltså det finns ju ganska många som tittar på det med flöden och så vidare. Och, eh, de, det finns ju en, en, en hel del stora kursnedgångar som så alltså man riktigt in, man kan inte riktigt förklara men det någon som ligger och smyger ut man blankar och blankar och blankar och blankar mm. rätt så att så kommer det en vändning så det gäller att man inte missar det där och, men som sagt va det kan ju finnas en anledning till att man ligger och går kort också då, förstås så om det är någon som har ett informationsövertag ja. och då menar jag att jag insåg informationen utan att man har kanske lite mer påläst absolut så kan det vara men som sagt va det här det är intressanta frågan Ja det är det ja, men man ska inte än en gång, volatilitet är inte alltid risk. Ja, man ska inte sälja bort sig bara för att det, en aktie går ner. utan Man behöver göra analysen, konstant ja, göra den. Absolut. Du, Fredrik, vi, vi skulle säkert kunna prata i all men jag måste bara ställa, avslutande. Vi, vi är ju lite i en regeringskris, säger de sådär. Mm. Kommer det påverka börsen? Jag tror inte det kommer påverka så mycket. Jag, jag litar på politikerna. man gör det som är bäst och, eh, Jag är lite förvånad däremot att det inte har blivit större påverkan, kortsiktigt. i alla fall, Inte ens på daglig basis. Eh, jag har ju själv suttit och tittat på presskonferenserna som har varit. Och, och så, samtidigt som jag tittar på det, så har jag börsindex framför mig. och Det händer ingenting. Det som påverkar Sverige är den stora planen. och Det som är viktigt just nu i år, det är, vi får inte glömma, USA växer med 7 Kina växer med 8 Nästa år, nu är det lätt att jämföra som vi var inne på, men det växer så det knakar. Det är det som är viktigt och det som händer där, det är det som kommer hända i Sverige. Så, att, nej, det är inte så viktigt faktiskt. Skönt. Ja, men det, då har vi en börssommar att se fram emot. Eh, och, Fredrik, stort tack för att du kom hit och gästade Sparpodden. Mm. Tack för att vi kom hit. Och till er lyssnare, ni vet att vi ses hörs igen nästa vecka. Ciao!